futsalen kommer vara något som sätts på sportkartan, inte bara för oss nördar. Alltså, för helvete gubbar! Premiären mot Halmstad var ju inte bara första matchen i år, utan det var även våran hemmapremiär, så det är ju alltid en utmaning. Dels då med arrangemang, dels med alla de sportsliga förberedelserna vi har gjort. Någonstans ett examenstest över de första veckors träning vi har lagt ner. Det var ju mycket som naturligtvis kunde varit bättre, men 3 poäng var väl det viktigaste i det hela. Sen prestationsmässigt så är det ju som vi förväntade oss. Det är tid på säsongen och vi kommer ha mycket att jobba med. Vi kommer inte få alla svaren till den matchen. Heart of a lion, fire inside me blaze like a siren. Why would you try it? Wake up the beast, no I can't keep silent. I put my time in, now it's my time, your time is expiring. Blood, sweat and tears, I conquered my fears, I'm ready to fly now. För helvete gubbar. Alltså när de har bollen här. De har bollen här. Vi står och funderar vad fan vi ska göra. Öppna käften. Alla ska skrika hjälp. Vi hjälper ju inte varandra där uppe. Vi står själva och är helt passiva. Vad ska jag göra? Ta tag i det. Hjälp de som är här. För att de är jävligt utsatta. De ser inte bak. Här ska ni prata. Ni ska tjata så att varenda jävel på läktaren hör vad ni säger. Hade vi velat att de skulle spela upp på pivå, och då hade vi haft 3 muskelberg här uppe som hade stått och kämpat med han. Men det vill vi inte, utan stäng den ytan och så öppna aggressiviteten när de har bollen. För vi står och funderar på vad vi ska göra och då sätter vi alla andra i skiten. Fire inside me blaze like a siren. Why would you try it? Wake up the beast, no I can't keep silent. I put my time in, now it's my time, your time is expiring. Blood, sweat and tears, I conquered my fears, I'm ready to fly now. We know they scared of us, no they don't care for us. They wasn't there for us. Up in them trenches, hopping them fences, making the plays while they riding the benches. Get loud for me. Get loud for me. Get loud for me. IFK Göteborg är borta. En av traditionen ganska svår bortamatch, det visste vi redan innan. IFK Göteborg har väl genomgått en ganska stor förändring och har rätt så många nya spelare, men vi fick erfara att det var en väldigt tuff motståndare ändå. Det slutar med 1 poäng och sett till matchbild och sett till prestation så är vi nöjda med den. Kangas vinner tillbaka bollen och passar ut till Nashabat som sätter kvitteringen! Och 1-1 i den här matchen efter en fin spelförståelse från... Inför den här historiska säsongen där det då är en enkel serie. Det har ju tidigare varit 2 serier. En norr och en söder. Nu är det en enkel. Det innebär ju att vi kommer få möta lag som Hammarby, Djurgården och andra lag som vi tidigare bara har skådat från norra sidan. Det kommer bli jäkligt häftigt den här säsongen. Kul för våran hemmapublik
och få uppleva några klassiska fotbollsklubbar som även har tagit sig an futsal här och nu. Det är ju inte bara det heller, utan inför den här säsongen så har även SEF, Svensk Elitfotboll, engagerat sig i futsalen. Det har gjort att de har bland annat gjort ett tv-avtal med futsalen, med Eurosport Discovery. Så vi vet att de kommer sända 10 av matcherna i Eurosport, vilket är en ganska stor, extrem skillnad mot vad vi tidigare har varit. Sen har vi alla lag en lång väg att vandra när det kommer till organisation och sportsliga och alla de här bitarna. Men från en till en annan säsong så är det ett jäkla lyft som jag tror allmänheten kommer märka det. Futsalen kommer vara något som sätts på sportkartan, inte bara för oss nördar utan även för övrig allmänhet. Du provar? Yes, varsågod. Lysande. Vi tar en till. Jag har en del så här 10 minuter kvar. Vad är det jag menar? Yes, varsågod. Snyggt. Nästa man. Kör man. Jävla tappat håret och grejer och tar det lömma sprilla, han har plattat den idag. Han har plattat det. Det har du gjort innan. Framför spegeln. Vad är det med den blicken, Jona? Vad står med tröjan? Jag har det här för helt sånt. Kolla, lite ner, Jan! Snoop Dogg! Sitt på motherfucker, nej! Snoop Dogg! Ska jag börja här i Svamassas? Kompis, innan silverteg, själv nu. Ska vi göra det? Ja, backa, backa. Ta en bild, Richard. Ta en bild. Nej, jag är så svår. Nej, fan vad falskt. Det är bra, han har skadat. Jag får betala en timma på mig. Ja, nu kör vi. Är du med, Alex? På riktigt, ring Al-Qaida och säg vad de har medlemmar. Kolla, bror, jag ska döda någon. Var är bänken? Tolv år gammal. Fan, jag blir nervös, jag som är så gammal när jag ser dig sitta så. Jag märker. Om ni ramlar ner i dassen så lär det skita sig.